Så ni har täckt över möblerna, bra. Jo, så vill jag inte att ni går omkring med skorna i resten av våningen. Okej. Okay. Hur länge jobbar ni om dagarna? Ja, vi kan jobba natt om du. Jag vill inte att ni håller på längre än till sex. Visst. Bra, då så. Ja. Hej då. Hej. Loppe, kom till, kom till. Loppe. Hon är enka, Nicke. Jag vill inte att ni håller på längre än till klockan sex. Hoffa, har du sett min massagestav? Jag tror att jag glömde den i Gucci-väskan. Kolla här. Nej, fy fan, lägg av. Det där är äckligt, alltså. Måla över det där, Amal. Kan jag få kopplet? Ursäkta, vi bara skojade lite. Plockar ni ihop era saker och ger er iväg med detsamma? Okej. Anneli visste det nu. Kanske skulle hon till och med bli imponerad. Hon skulle bli någonting i alla fall, det var ett som var säkert. Jag är här inne. Jag har varit på ett måleri. Okej. Okay. Nu vill jag veta vad det är som händer, Hoffa. Jag vill att du berättar för mig precis om det. Var ni har fått alla pengar ifrån och vad det är ni har gjort och vad i helvete har du ljugit för mig för? Okej. Okay. Sätt dig ner. Jag tänker stå här. Okej. Okay. Ta det lugnt nu. Jag är lugn, ser du inte det? Jag är lugn, okej? Vi hade rånat banker. Finns det så många sätt att säga det på? We have robbed banks. Det är klart nu! Kom och kolla! Tada! Det finns inga fönster. Nej, vi skippade dem. För att hålla elkostnaderna nere. Det blev så så att man kan använda det här som ja, en barnkammare. Det är väl det första som jag kommer att tänka på. TV-rum. TV-rum, relaxavdelning, you name it. Jag har sex rum och kök nu. Ja. Hur kommer man in i huset? Hur menar du? Hur kommer man in? Ja, genom dörren. Så man måste gå ut för att komma in. Alltså det är en budgetfråga. Vi valde att lösa det med den här befintliga ingången då, så att man blir ju medvetet. Man går ut och så går man in. Det är rätt uppfattat. Ja, så är det. Men om det ska vara tv-rum, finns det någonstans man kan stoppa in sladden? Du menar kontakten? Ja. Jag får dra en skallsladd eller arbetsrum slog du mig nu. Ja, det kan man ha. Det är bra. Det kan man ha. Går du att tända någonstans? Nej, det är en dag imorgon också. Jag måste dra, Rudolf.